välkommen till vardagsprepping. Idag ska jag visa mitt fjärde kit. Det största. Som är en av försvarets gamla väskor. Som används väl av sjuksköterskor eller av läkare. Vet inte vilket. Här finns inga ryggsäcksremmar utan det är en axelväska. Även den är av galon. Och luktar lite sån där militärförråd. Jag öppnar upp och visar. Den här är ungefär på samma sätt som den andra. Man öppnar upp den. Det är där en stor mängd olika fack. Men här är ett större fack i mitten som är indelad i två bitar. Här överst har jag stoppat gasbindan i olika sorter. Plåster i två olika fack. Det plockar vi inte upp. Här har vi här är för brännskador. First aid for burns. Sterila brännskador. Bandage. Och en sån här emergency blanket. Här finns även här ett Mimitella och en rulle bred tejp. Sen här har vi ett fack för lite. Här finns splint när man har brutit eller brutit ben eller armar. En stor och en till mindre och två stycken till fingrar. Med tejp och olika lindor och bandage. För att ta hand om stukningar och brutna ben och armar. Och en gång vill jag säga här att bara för jag hör saker så innebär det inte att jag berättar hur man använder dem eller har kompetensen att göra det. Jag bara visar upp vad jag har valt att ha i min utrustning. Det kan ju finnas att man har läkare eller sjuksköterska eller räddningstjänst i sin närmaste krets som kan vara till hjälp. Eller när man använder så finns det folk som kan göra det som inte har en utrustning. Vi går vidare till nästa sida. Högst uppe finns det två stycken av Olasis Modular Bandaged 6 tums som är trauma dressings. Här finns en fack här där jag också har första förband och 7-8 stycken compressed gauze för att ta hand om blödningar. Här finns ett fack här som jag har fyllt med olika typer av kompressor och olika förband för att ta hand om blödningar i olika storlekar. Här finns absorbent dressings som absorberar vätska. Här finns de här kombipads. Och sen finns här ett gäng vanliga kompressor 10x10 cm som är då sterila. Här finns 20 par handskar om det skulle behövas. Eller det behövs ju alltid när man handskas med blod. Här finns ett fack här där jag har valt att ta med saker för att kontrollera andningen och andningsvägarna. Här är två näskantareller. Här finns falltuber, tror de heter. Här finns en sug
för att suga luftvägarna redan. Här finns en chest seals. Och här finns tension pneumothorax-nålar. Om man nu har kunskapen att använda dem. Finns även till de här tuberna man sätter i näskanten, trattkanter eller näskanter eller heter det. Inte trattkanter eller min knäppis. Så det här var andning och andningsvägar, fria luftvägar. Här i de två mittfacken finns det lite av varje. Här är fler trauma dressings. Här finns kompressor 10x10 cm och 5x5 cm. Här finns handdesfunktion på rena händer. Här finns två flaskor sårengöringsmedel. Här finns en tourniquet. Inte samma som jag har de andra, utan här är en soft, heter den, SOF Tactical Tourniquet. Här finns Celox, blodstillande första förband, och Celox är en spruta som man kan tydligen använda i djupare sår för att få ner pulvret så långt det går. Det här är då rent pulver i en spruta och det här är då impregnerad förband. Vad som fanns här, finns även en ficklampa. Det är inte för att lysa med utan för att diagnostisera personerna och se hur de reagerar på ljus. Sista facket här så har vi suturkit som jag kommer att visa upp i en separat film en gång. Här finns sterila operationshandskar. Om man då ska sy eller göra något annat behövs sterila handskar. Här finns Fitris snabbförband. Två stycken paket. En förbandsax. En termometer. Finns en skin staple. Häftapparat för huden. Här finns lite rena händer. Och här finns en blodtrycksmarkapär som jag själv inte kan använda. Men det finns här. Om någon kan använda. Här behövs ju dock ett stetoskop också. Som jag inte har ännu. Men den här ingick i något jag köpte så fick jag den på köpet. Så det här är ett annorlunda kit. Fullproppat med det ena och det andra. Så kan man bara ha om det händer en allvarligare olycka. Och som jag har sagt, här finns en del saker jag inte behärskar. Men jag tänker att det är bättre att ha sakerna. Och att inte kunna använda dem. Än att man behöver saker och det finns någon som kan använda dem. Så här mycket för att ta hand om det akuta. Men även en del för att ta hand om det sår och sårvård i en längre situation. Så här är inte bara
akut omhändertagande, utan här är en del annat. Sen har jag även två lådor med förbandsmaterial. Ja, alltså när man har tagit hand om såren och kanske sytt igen dem eller bandagerat dem, så behöver de läka. Man behöver byta bandage mycket. Och så finns det en hel del av det också. Ska man tänka långsiktigt, det beror på vad man förbereder sig för. Ska man ha ett första hjälpen-kit som man kan ta hand om olyckan i vardagen? Eller ska man ha mer kit som man kan ta hand om personer i en längre tidshorisont? Jag vill både och. Preppa för att kunna ta hand om olyckor om de sker. Och sen så tar man sig till vardagen när man har gjort akut omhändertagande eller i väntan på ambulans. Eller om man tänker en längre situation där man behöver, där sjukvården inte är lika tillgänglig som den är idag. Det finns många tankar kring det. Det finns varken några rätt eller fel. Utan var och en gör som du vill. Men jag önskar i alla fall att du preppar lite sjukvårdsmaterial där hemma. Så du är förberedd om något skulle inträffa. Tack för att du har tittat. Nästa video blir när jag visar upp suturkittet och vad som finns i det. Tack så mycket.